Så ser min mamma ut. Nu kommer det mer magi. Det är en vinflaska, en påse. Man stoppar ner vinflaskan i påsen. Och så gör man... Så är den borta. Oj, nu kom den tillbaks. Den är borta igen. Ni tror inte på mig. Kolla. Ja. Tyst. Ja. Okej. Ja, nu gillar ni den. Okej. Om ni gillar den, då lovar jag er, jag gör den igen. Inga problem. Jag ska göra ett litet tryck till, ska ni få se. Det är mitt finaltryck. Det är fullständigt livsfarligt. Jag har tränat på det i flera år. Nu ska vi se. Okej, ni kan släppa ut elefanten. Ja, släpp ut henne. Var försiktig. Wow!